träffad, evig är dess namn. Ungdomar kommer hit till den, långt från fjärran hamn. Vi lärare har tjatat om väldigt konstiga ord, som generös, volumiös, pös och plös och klös. 12 gånger 800 blir, om du avrundar. Demokratin, den ger dig rätt, men alla ska äta sig mätt. I geografin har ni lärt er namn som Himalaya och Alperna och Anderna och lilla, lilla Schweiz. And this and that and in and out, you name it, we can't stop. So hopefully the English will be your very own. Nu lämnar oss, vi saknar er. Sjöman, Nadja, Paul och Lallier. David, Ali, Mejsam och Ling. Glöm ägat något en pling. En sommar. Nu så visar vi så jävla nervös när vi håller på. Kan du lugna ner?